God jul, mina kära vänner. Tänk att det äntligen är jul igen. Vad härligt det är. Hörrni, vilket jaktår vi har haft. Alltså, det här har varit helt otroligt. Det har varit allt ifrån jakt på vitsvanshjort i Finland till helt fantastiska drevjakter här i Sörmland och i Skåne. Jag fick också privilegiet att få fälla min första tjädertupp upp i Medelpad. Vi har haft helt otroligt fin bock- och duvjakt hos Kalle Drejer i Skåne. Och ännu är ju inte jaktsäsongen över. Vi har riktigt spektakulära planer inför det kommande året. Och jag och vi alla vi andra på Jakt hoppas ju såklart att ni ska hänga med på den här resan. Men nu är det som sagt julafton och jag tänker passa på att få lite återhämtning. Glöggen är varm. Brasan är tänd. Och granen är klädd. Viktor, var är granen? Jag tänkte att vi ska titta tillbaka lite på året som har gått, men också titta tillbaka lite på åren som har gått. Vi har hållit på med det här med jaktfilm i 8 år nu. Så alldeles strax ska ni kolla på en film, men först ska jag tända juleljuset här, tänkte jag. Inget dåligt hus där. Här kommer första filmen. Det börjar bra det här. Börjar med att köra fast. Och köra jaktvärldsbil i leran. Vi skiter i det nu. Nu jagar vi så tar vi det här. Här får man inte ladda bössan för man är i sitt torn. De är väldigt, väldigt strikta med den regeln. Vilket gjorde att jag naturligtvis stötte ett par dov här nere. De satt och tryckte i buskarna här nere och när de hörde oss klaffs upp i tornet så drog de. Hade jag haft bössan laddad, öronpluggen i och allting, då hade jag kanske kunnat hinna få iväg ett skott. Men sånt här är livet. Säkerheten framför allt, givetvis. En hinder och en skovel. Åh, jävlar. Åh, herregud. Vilket jävla monster. Träff. Paskan sköt i kammen som kom med skoven. Eller om det var en hinder, jag såg inte härifrån. Men skoven drar tillbaka till vänster. Står där borta i buskarna nu. Där. Hade vuxna hanjur varit tillåtet idag, då hade jag skjutit den finaste dovhjorten i mitt liv. Den stod 20 meter härifrån, helt stilla med bredsida. Men de är inte lovliga idag, så det är bara god dag, har du gjort? Ja, jag har gjort. Thank you.
Som sagt, jag får inte... Jag kanske ska göra det ut... jag kan säga det utan att fisa en gång. Det här var en rätt stor pjäs. Jag tror inte jag kommer greja att dra ut den här själv. Nej, vi får hämta hjälp. All right. So you will lift it up on one leg. Yep. And we go this way. Fantastisk avslutning på en sån här underbar dag. Herregud, det var i grevens tid alltså. Jösses. Ha, ni är kvar alltså. Skönt. Här kommer en film till. Idag ska ni få följa med mig och ut på en riktig strapats. Vi tältar, skidar i magiskt landskap och letar tjäder. Naturligtvis skjuter vi också orre om vi har chansen. Hare, räv och ripa är också lovligt, men vi är ute efter den vida omtalade tjädertuppen i topp. Äntligen har vi hittat dagens första tupp. Den sitter 600 meter, 700 kanske, 600 meter bort och sitter i topp. Han ser ut att beta fint och vi har en bra plan, så nu ska vi kollegera den uppåt och vika runt och försöka komma in i en bra vinkel med solen i ryggen. Det stämmer inte. Åh, vilket klassiskt misstag. Jag mätte ju på trädet som tjädern satt i, trodde jag. Och till det trädet var det 197,6 meter. Det visade sig att tjädern satt i trädet bakom, som var ungefär 40 meter längre bak. Så jag har snuddat den här fågeln. Jag har varit i den. Det ligger fjäder här. Det är ingen blod än. Men det är fler fjädrar i flygriktningen. Så vi kommer skida efter den här en bit. Och se om vi hittar något mer. Jag tror att jag bara har nypt lite fjädrar av den. Men vi får se. Det gäller att vara lite enveten här. Ja, mina vänner. Vilken dag. En klassisk toppjaktsdag. Många kilometers skidning, pulsande djupsnö, kallt, vackert, ja, perfekt på alla sätt och vis. Förutom ett visst avgörande ögonblick. Men så där är ju jakten.
Och idag lyckades inte jag, men imorgon tar vi nya tag. Jag har fyra. Här sitter jag. Här kommer Pierre sitta. Okej, då är vi på väg ut på pass. Dagens första såt. Och det här, mina kära vänner, det är inte ett avsnitt där ni ska hålla på och spola och ha er. Här kommer det hända grejer. Kulan sitter här på ena vildsvinet och här på andra vildsvinet. Så att, det här är ett väldigt bra skott. Det här är kanske lite långt bak, men det är tillräckligt högt i djuret för att ändå få det att gå ner snabbt. Ja, lite halvlångt bakträff här, men utgångshålet var ju här. Så den klappade ihop och dog. Skönt. Ganska nöjd med det skottet faktiskt själv, men jag ska vara ärlig. Nu smalde det bort hos Pierre. Han sitter precis här borta. Okej. Då kom det hindokalv. De kom fint genom skogen, jag kunde se dem och vi kunde skjuta kalven. Så att, ja, fint, bra start på den här såten. Fullt så kul ska vi inte ha idag, tänker jag. Det gick alldeles för fort för mig och de var alldeles för stressade för att kunna vissla fast. Så att, nej. De är för små. De är för små. Spännande, precis när vi skulle bryta här nu så kom det sugga med 4-5 kultingar. Jag hade kunnat skjuta kulting, men de stod liksom stilla där väldigt fint. Men de var för små, alltså de var 10-15 kilos kultingar. Så det är såklart inget att skjuta på. Tomtegröt, ris eller manta, eller vad ni nu käkar. Fyll på nu, innan nästa film. Kronhjorten, det perfekta viltet. Utmanande att jaga, men med en stor belöning i form av en råvara i världsklass om man lyckas. Jag hade tänkt ägna mig åt vildsvin ett tag nu, men längtan tillbaka till kronhjortarna bara växte i mig för varje dag som gick och jag behövde få en chans till. Jag behövde få komma tillbaka hit till platsen där vi filmade mitt förra försök på kron och där vi upplevde det här.
Hej på er allesammans. Ja, hörni. Klockan är 07:16. Det är fortfarande kolsvart. Och jag ska be mig ut och jaga kronhjort. Arne, vi har nu chansen att skjuta. Du blir här på en hjort. Men det gör vi inte, för det räcker så. Jag antar att ni såg att den jag sköt på sprang i full fart därifrån. Men jag är inte orolig, för jag såg vart kulan träffade och det var ett bra skott, så att allt gick bra. Ja, den kom inte längre än till skogsbrynet. Det är bara att lyfta på hatten. Ja, det är en liten hankalv. Och inte så liten, det var dumt att säga liten. Den är inte alls liten, den är jättefin. Den är jättestor i kroppen. Kulan sitter alldeles utmärkt. Ja, jag vet inte, ni såg ju på filmen, men den sitter ju här mitt i träffområdet. Och Sakos nya blid, som jag precis har börjat jaga med, gjorde ju ett alldeles utmärkt jobb. Idag blir det en saltinbakad röding i underpipan. Sen blir det en fasanburgare i överpipan. Nej, vi kommer köra halv-halv, tänkte jag köra. Ja, Patrik på Saco varit så snällt och hjälpt mig med de här chockerna. Snyggt. Det här hade jag kunnat ha på stranden. Faktiskt. Om jag hade haft kroppen. Idag är det hageltävling. Ja. Mellan jakt i jakt, shots and pots och side by side. Side by side. Jag skulle säga alltid fel. Ja, skitkul ska det bli. Det är fem stationer. Fem duvor per station och fem skott totalt. Så att det är inga andra skott och sånt. Och så kommer vi köra varje station, köra igenom dem, alla skyttar. Och sen that's it. Må bästa man vinna, eller vad säger du? Och eller kvinna. Ja, kvinna. För, ja. Bästa människa. Må bästa hen vinna. Ja. Tre av fem är inte skitbra. Samma här. Vi börjar bakifrån, minst tänker jag. Det har varit lite omfängningar. Skitsamma, vi river av plåstret. På tredje plats
27 träff totalt. Side by side. 27. På topp. Jakt är jakt. 31 träff. Nej, men det är bra. Bra jobbat. Bra jobbat. Alltså, från 1 till 3 skiljer 4 duvor. Så det är 2 duvor mellan varje första och andra till tillfället. Tack, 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 tack. Du är jättekul. Det blir prisutdelning. Prisutdelning sker vid lunch. Priser också? Det är lika. Bra, vi vann. No thanks to me. Carl Philip Dreyer, save the day som vanligt. Ja! Här kommer en av mina absoluta favoriter. Kolla på det här stället. Va? Det här är skotska högländerna. Vi är några timmar norr om Inverness och det här är bucket list jakten som jag har drömt om sedan jag tog jägarexamen. Jakt på kronhjort i de skotska högländerna. Varför, tänker du kanske då, står jag här i mina jävla streetkläder? Flygbolaget har slarvat bort mina och kamerakalles väskor. Jag skiter ju om jag grisar ner mig, men de här skorna går liksom inte att gå ut på en skotsk hed med. Jag kommer bryta foten innan jag ens kommit 200 meter, för det är ganska geggigt terräng och stenigt och konstigt liksom. Man måste ha rejäla doningar på fötterna. Alltså igår när vi kom, det var liksom hashtag rövväder deluxe. Men det var så mycket gjort. Vi såg så många kronhjortar igår, så jag trodde inte det var sant. Och i natt när man var ute här och lyssnade, då hörde man hur de brölade över hela dalen här. Och i morse så var de också här ute och knallade omkring och mumsa och skrapa horn och höll på att härja. Och man hörde de här brunstbrölen över hela dalen. Helt fantastiskt. Det är helt otroligt det här stället. Jag har aldrig sett något liknande. Resten av gänget så håller på här bakom huset och ska provskjuta lite bössor och ska sticka ut och stalking the stags, som de säger. Alltså smygjakt på kronhjort helt enkelt. All right, vi har tagit oss upp på berget här lite grann med den här månbuggen. Nu står våra stalkers här och diskuterar vem som ska gå åt vilket håll. Anledningen till att vi tog den här upp och inte gick upp hit, det är för att liksom, vi ska jaga ganska långt från marken. Och om och när vi har fällt vilt, då blir det en enorm strapats att gå tillbaka och hämta den här bilen för att frakta viltet. Så, den står här. Lee här bär bössan och det är liksom en grej. Han vägrar låta jägaren, skytten, bära bössan. Han bär bössan, han sätter upp, han till och med klickar in på siktet liksom, om det skulle vara långa håll och så här. Så att lite, ja, det handlar mest om att gå helt enkelt. We're gonna have a look at that face. Yes. And then we're gonna walk out through the flats, in through that little saddle, and then round the back of it. All right. Out of sight of those big stags. Yes. We may have to move those three young stags, just easily, you know, slowly move them away. Ah, okay. Then so they don't spook the other ones. Yeah. All right. So then we can come back underneath. Mm-hmm. Underneath. Because that's the group we want to focus on now. We want to have a look at that stag. We definitely want to have a look at that stag. Right. It's a very good stag. Vi stötte en hjort som låg här bakom en grästuva i stort sett. Och så sprang den upp på berget. Och då såg jag att det ligger en till där. Bara huvudet sticker upp liksom. Man ser bara några små horn som sticker upp bakom ett krön. They're not good enough. Ah, yeah.
har smugit på i den stora gruppen. Den är för bra. Han säger att vi kan inte skjuta den för då blir jag med jobben. Det är större än vad någon typ någonsin har skjutit här av de som varit här. Så vi gjorde ett lite för bra jobb helt enkelt. Men det är en hjort man gärna vill spara. Liksom, för den är så otroligt fin i hornen. Det är lite tråkigt men samtidigt förståeligt. Vi är ju inte här för att skjuta sönder deras fina stam. Vi är här för att skjuta av. Vilken magnifik bäst det här är alltså. Helt otroligt. Om ni får lust att kolla på hela de här avsnitten eller kanske andra äldre avsnitt, sådana som är mer än ett år gamla, då kan man gå in på jaktijakt.se och kolla där. Eller så kan man gå in på pluto.tv, streamingtjänsten ni vet. Där har vi på Jaktijakt en helt egen jaktkanal där alla våra gamla avsnitt och nya också för den delen rullar om och om och om igen, fram och tillbaka. Där kan man sitta och glo tills man blir trött helt enkelt. Hörrni ni, från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Sayonara, knäck och bräck, skitjakt, allt det där ni vet. Ses snart. Hej då!